Jeg vil gjerne snakke litt om det der med ordet hellig, og om Martinus verdensbild er hellig. Som vi godt vet, så Martinus, han ville ikke at det skulle dannes noen ny religion eller sekt eller noe i den stil. Det eksisterer kun livets egen religion, og det er alle medlemmer. Og det finnes heller ikke noen dogmatiske leveregler. Alle må utvikle sin fullstendig frihet. Hans verdensbild er jo heltäckande, og den inneholder den høyeste kosmiske verdensmoral, og den står over alle lokale moraliske systemer. Men for å formulere en sådan enestående verdensbild, kan jo Martinus ikke ha vært en forfatter hvem som helst ved siden av alle andre. Verket er jo unikt, og det er jo også deres opphovsmann. Når det dreier seg om det der med hellig, så inneholder jo verket nesten 1500 treffer om man søger på ordet hellig og helligånd. Og i det så mange mennesker meg er negative overfor ordet hellig og alt som har med godommen å gjøre, med bønnen og referenser, altså henvisninger til Bibelen. Men så var det ikke for Martinus selv. Så man tenker det at mennesket tar avstand fra ordet hellig, og de blir ligefrem såret når det ordet brues. Men det er jo mig som er livet, eller man ikke tror på noe som helst, så synes man at det finnes ting i livet som er hellige. Fordi, se bare, om man er gift og har et ekteskap på familie, så er jo at beskytte familien, det er jo helligt. Om noen tror en spør, så ser man det er noe helligt. Eller om noen er mer avvigende seksuellt og ikke følger den alminnelige moral, og så det er også noe som er helligt, og det er oantastelig. Man må ikke sette spørsmålstegn. Så mennesker, de mener jo at det er en masse ting som er hellige selv, men de kan ikke nevne å bruke ordet hellig, så synes de at det er forferdelig. Men så er spørsmålet, er Martinus verk hellig? Ja, vi må jo prøve å forstå Martinus person. Hans verdensbild vil ikke kunne ha blivit formulert av en tove, altså en enfoldig person. For man ikke kan få sammen ekvasjoner mellom opphovsmannen og hans livsverk, så kan man nevnt undervurdere Martinus og hans dømmekraft i verdenslige spørsmål. Martinus har jo skrivet en masse om sin egen person for å hjelpe oss å forstå, så at vi kan sette oss inn i hva det innebærer at ha kosmisk bevissthet i den verden som vi lever i. Og han har jo meg enkel framtoning, og var meg vennlig, og litt så humoristisk, og så snakker han en masse. Så det gikk nesten ikke få stopp på ham når han snakker det. Og så tenker man, så tager man måske respekt. Kan denne mann ha haft kosmisk bevissthet? Ja, vad är det som är helig? Det är ju inte Martinus person som sådan. Alla är heliga. Livet är helig. Livet är helig. Men det är ju innehållet i hans texter som är helig. Men det hjälper ju inte om man inte kan läsa. Man måste ju vara läskunnig för att förstå innehållet i en text. Eller så ser man kun bokstäver och tegn. Hellig för Martinus är den högsta sannheten, det är visdomen, intellektualiteten och kärligheten. Men den högsta sannheten kan någonting vara absolut sant. Ja, i det så ser man det att
det finnes kun min og din sannhet. Og alle har sin sannhet. Ja, men sannheten er ikke relativ. Men man kan betrakte den på forskjellige måter. Men sannheten er en og den samme for alle levende vesen. Så det passer ikke med det postmodernistiske, materialistiske teorier. Martinus verdensbild er sann kristendom og helig på samme måte som kerneinnehållet i Bibelen og Kristus kærlighetsbudskap er også heligt og universellt. Så Martinus fokuserer på den høyeste verdensmoral, på god som alt, alfa og omega, samt på den avgørende betydningen av enhver individs personlige gudskontakt. Og som kristendommens fortsetning og den forgjettede hellige ånd som ville komme, så oppfyller Martinus livsverk alle kriterier man kan begære for at kalles det tredje testamentet. Martinus verk mottages og bedøms og håndteres på forskjellige måter, avhengig om vi mener at det er helt eller ikke helt. Mennesker som oppfatter Martinus verk mer pragmatisk, mener måske at alt skal tilpasset den tid og den samfunn som vi lever i nå. Og her har vi, ifølge min mening, selve grundårsagen til at det finnes meningsskiller, altså forskjellige meninger mellom Martinus interesserede mennesker. Det finnes de som mener at det er heligt og de som mener at det ikke er heligt. Innehållet i Martinus verdensbild befinner seg høyt hevet over de flestes nuvarande mentale fatteevne. Derfor må man vise opphovsmannen all tilbørlig respekt. Det er sant at Martinus har oppfordret oss at efterprøve hans analyser i vårt private liv, i stedet for at tro blind på alt. Men dette gjelder jo ikke hvordan verket skal håndteres og forvaltes. Og jeg mener at vi har faktisk bare følge opphovsmannens egne ønskninger og intensjoner gjennom å gjøre precis det han har ønsket. Det er ikke noen ting spørsmål om å efterprøve. En opphovsmann har rett å bestemme over sitt verk. Men som jeg oppfatter det, så er, om man er mer samfunnsorienteret og tolker Martinus verdensbild på den måten, så har det blivit den offisielle bilden, den ordet til innenfor institutet som nu ska representera Martinus verdensbild. Det är Martinus som har instiftet institutet. Jag upplever att många människor följer sig mer hemma och förankrade i vår nuvarande samfund och dess värderingar. Och det har resulterat i en hållning som fått hegemoni med ett fint ord, alltså tolkningsfortrin, som anger tonen officiellt. Men når ett bestämt synmode blir förhärskande, så kan människor så länge efter något annat för sig exkluderade. Så vår tid präges av materialism och gudsförnektelse. Men därefter menar Martinus att det ska följa en ny fas där tillvärsens åndelig dimension akter kommer i beaktning. Och för Martinus världsbild så refererar alla våra subjektiva föreställningar i forskjellige måter till existensen av en högre sannhet, till existensen av gott och ont, rätt och förkert. Ellers vill det vara fullkomligt meningslöst att spisa av kunskapens träd. Det är ju det som är utvecklingen, som ska utveckla bevisstheten. Samt till tillvärldsens helighet som något objordiskt, upphöjt och oantastligt. Om ingen högre sannhet funnits, så ville ju allt det Martinus är vad han vänder sig till den modne sannhetsö var helt förgäves. God och Kristus vill bli populär igen, som Martinus själv uttryckte.
Den åndsvitenskap som Martinus forespråker, står på en helt og annen høyere nivå enn alminnelig materialistisk vitenskap. Derfor tror jeg at så som det er nå, så er det ikke den fremste målgruppen for Martinus' verdensbild at søge kontakt med de materialistiske mennesker og de akademiske. Det finnes jo omtelsen, selvfølgelig. Dermed ikke sagt at den materialistiske vitenskapen skal undervurderes. Den er en forutsetning for hele vårt moderne samfunn. Men den verdensbild som Martinus og Gittus, den er ikke religiøs på den gamle måten. Den er intelligensbaserad, men den er ikke desto mindre religiøs og hellig. Og for mig personligt så er det ikke noget problem at Martinus henviser til Bibelen og Kristus, og heller ikke til at han kalder det det tredje testamentet i stedet for kosmologi. Det heter ikke kosmologi, det heter det tredje testamentet. Martinus betegner det personlige gudsforholdet og bønnen som odomordentlig viktig. Det er viktigt å forstå forskellen mellom den trosbaserede religiositeten og den fornuftsorienterede religiositet som kommer til uttrykk gjennom den nye verdensimpuls. Han betegner det selv sin kosmiske bevissthet som den hellige ånd. Ja, man mener jo, altså ifølge om man ikke tenker at Martinus verk er hellig, så kan man gjøre lite som man synes med det. Og så synes man at man kan ändra i Martinus tekster, så länge innehållet ikke forandres. Men hvem som ikke har kosmisk bevissthet kan avgjøre om innehållet er det samme eller ikke. Man kan ikke ändra på en tekst orden att ändra på innehållet. Om man ändrar lite så ändras innehållet kun lite. Om man ändrar mye så ändras innehållet mye. I bägge tillfällen ändras innehållet men ikke lite mye. Også en layout eller en strukturell utformning rommer en bakom en tanke eller idé som finnes bevid. Om man ändrar på layout så förändras denna idé i tillsvarende mål. Jag menar ikke att det får bort att ändra och revidera, men det viktiga är att originell, det som Martinus har gett oss, det ska alltid finnas tillgängligt. Och så kan man göra andra ordgäver om man vill, men man ska alltid kunna referera till det Martinus har gett oss. Om man inte vill erkänna Martinus dignitet i egenskap av upphovsman till den kosmiska världsbild som han har formulerat och därför inte anser att man behöver att rätta sig efter hans instruktioner för hur verket skulle bevaras och hanteras. Hvordan kan man så samtidigt följa tilltro och respekt för hans analyser? Man kan ju inte följa respekt tilltro till analysen om man menar att upphovsmannen han har inte något gott dömekraft. Det bör man inte bry sig om. Så nöjet är att förstå Martinus intresserade människors forskellige måler att se på tingen ligger alltså i den att man förstår att det finns två slags religiositet. En gammeldags baserad på tro och en ny baserad på intelligens. Och det är den sistnämnda som Martinus står för. En världensbild, orden, godomen är icke komplett. Att erkänna denna aspekt i Martinus världensbild måste öga icke få salgssiffrorna, statistiken. Men det är bland annat detta som utgör tröskelns vokter. Och som jag ser det är det inte försvarbart att skjula den religiösa aspekten i det tredje testamentet för det att man vill ta hänsyn till den som ännu följer sig inspirerad av det materialistiska stadiet i samfundet. Det religiösa är inte kun en parentes. Så det är viktigt att vända sig till målgruppen av de moderna, modna sannhetssöer och åndsforskare, så som Martinus har valt
att göra i sin analys. Det finns allerede många människor som upplever verket och förstår att det är heligt och som inte viger från det som Martinus själv skriver om god, bönen och Kristus. Och jag vill sluta med att citera från Lars Nibelberg. Det var den första samtalspartner som Martinus hade. Och det var för han som Martinus lånte den boken som blev den ordlösande faktor till det kosmiska bevisst till. Och så spurte Lars Nibelwang Martinus i den boken Martinus som vi huskar han som har gett ord av Singlesens forlag i 1909 och 1940. Så han spurte Martinus, vilken väg är den kortaste till att bli en bevisst i god? Och Martinus svarade, människorna ska begynna med att bära till försynet. Selv om försynet ännu inte blivit till verklighet för dem, må de alligevel bära så gott de förmår. Efter honom blir det till en väne, och vänen blir det till en ämne. Den man talar med lär man efter honom att känna. Tack.